I följande avsnitt av Bettingtorsken står Jonathan Sagerfors för musik. Producerar gör Daniel Svärd och Joakim Frey. Tjena! Yo! Hallå Daniel! Vad sa du? Hallå Daniel! Hej! Hur mår du? Ja, men man mår väl alltid bra när det är nytt avsnitt av Bettingtorsken. Gör man inte det? Ja, jag menar jag mår bra och jag har spelat i Barcelona. Det var ganska bra imitation faktiskt. Ja, jag tycker det är bra. Alltså, jag trivs med fotbollen. Och... Det var bra, va? Jättebra. Men du glömde säga att jag är sponsrad av Betfair, glömde du. Ja, just det. Vad gör han egentligen nu, Henke? Han har fått nytt tränarjobb, va? Fick han inte det för ett tag sedan? Kalmar? Nej. Något skitgäng. Ängelholm eller något sånt. Jaha. Trist. Ja. Fan vad nice att vi är igång igen. Woho! En hel vecka sen sist. Tiden går när man är deprimerad. Nej, skoja. Ja, läget annars? Jo, det är bra. Det är bra. Det rullar på. Sakta men säkert. Så rulla in mot vintermörkret med en ödmjukhet. Ja, du har sett tidningsrubrikerna nu. Nu måste du rusta upp inför varje vintern. Rysskylan är på väg. Varför säger man varje vintern? Ja, för då blir det mycket vargar. Läskigt. Fan, de borde väl också tycka det är kallt? Ja, precis. Jag har ingen aning varför man säger varje vinter. Det är varje väl något kanske så här kraftigt uttryck bara. Hungrig som en varg. Jaha, okej. Okay, ja, just det. Ja, det ligger väl något i det. Jaha, jaha, jag så. Mm-hmm. Ja, det är bra då. Du har ny frisyr eller? Nej. Ganska ny. Men det kommer ju dröja, som du vet, innan jag klipper mig själv igen. Ja, den där. Men du, vad heter det? Det blir ju stökigt här annars. Alltså det är så spännande när vi håller på med vårt poddande. Vet du varför? För ibland spelar vi in avsnitt innan och efter, så att ibland vet man inte riktigt vad man har pratat om. Ja, just det. Tala för dig själv nu. Ja, just det. Men jag är väldigt glad att vi faktiskt har en sån här bra lösning som vi har nu, med att vi faktiskt får bättre ljud. Ja, är det någon som har bättre ljud som inte sitter tillsammans? Är det tveksamt? Jag tror inte det, alltså. Nej. Men däremot så har jag en grej jag vill ta upp här snabbt. För vi har en gäst till det här avsnittet. Som folk har märkt, så har vi ju nu varannat avsnitt med gäster ungefär. Typ. Precis, vi är flexibla. Men däremot så skulle jag faktiskt vilja lyfta frågan igen med fler folk som vill vara med och berika vår podcast. Alltså att om man känner någon eller man själv är intresserad av att vara med i vår podcast, så får man jättegärna höra av sig till oss. Vad är kriterierna då för att man ska få vara med? Ja, kriterierna är att man... Man har en röst. Att man vill träffa oss, kan man säga. Att man andas och kan fästa blicken och har en röst. Annars behövs inget. Ja, nej, men framförallt att man gärna vill vara med och bidra med den kunskap man har. Mm. Det är väl det kanske viktiga. Vi tar väl inte in folk, eller vi gör ju inte det. Vi tar inte in folk som vill prata om någonting helt annat än ämnet. Nej, precis. Det så är det. Ja, så är det. Men du, jag vet inte hur du känner, men jag vill inte prata så mycket idag. Eller jag känner inte för att dela med mig av något. Nej, det är bra. Jag tycker samma. Så att vi kör på bara här. Hade vi en gäst? För det här kan man ju... Jag fick en reflektion här precis. Det här kan man faktiskt säga när man går till självhjälpsgruppen också. Att man behöver inte alltid prata. Det kan vara viktigt att lysa för dem som aldrig har besökt en självhjälpsgrupp. Mm.
man om det finns plats någonstans i landet där man bor, en grupp då, så är det inte krav på att man måste prata. Man kan bara vara där och lyssna också. Ja, men det är faktiskt förlåt, det är verkligen viktigt. Alltså, det är ju en det är säkert en sån grej som skulle kunna skrämma bort en hel del folk som kanske tror att man måste dit och öppna sig och stå på en scen och sjunga eller någonting. Och det behöver man inte då. Nej. Så det är bra. Då passar det in idag att jag har ingenting att säga. Nej, bra. Men då rullar vi bara in dagens gäst. Vill du göra det eller? Ja, kör du. Ja, och dagens gäst är alltså Carita. Vad heter Carita i efternamn? Carita Nilsson. Carita Nilsson i Bettingtorsken. Ja. Ja, men vi kan väl bara berätta lite först innan. Det är ju anhörig. Ja, så kan vi säga. Ja, bra. Superkul att hon ville vara med. Ja, ja men ja. Jättepositivt. Ja. Men nu kör du vidare, Daniel. Ska jag göra en gång till? Gör en gång till. Då rullar vi in anhöriga Carita Nilsson i Bettingtorsken. Ja, då sitter vi här med Carita. Hej. Hej. Hallå Daniel. Hej. Hur står det till med er? Vi kan börja med dig Daniel. Börja med mig? Ja. Jag mår jättebra. Jag är ju på besök här i Göteborg. Som vi andra. Du bor här. Ja. Jag får träffa min syster och mina föräldrar och syskonbarn och sånt. Så det tycker jag är kul. Det är gött. Ja. Får man energi. Och du också Carita, hur är det med dig? Jo, jag mår bra. Du mår bra? Jag mår bra. Men det är ju så att när man är på de här mötena med spelberoende så kommer det ju en massa flashback och tankar i hur har det varit tidigare och så. Så gör det. Men jag mår bra i sig. Ja. Ja. Men jag tyckte höra, vem är du? Vem jag är? Ja. Jag är Carita som sagt var och jag är mamma till och anhörig då till Mikael. Som idag är en medelålders man på 51 år gammal och som är då en spelberoende person och var nära att spela bort hela sitt liv. Helt och hållet hela sitt liv. Men du, för du kommer från Malmö va? Kommer från Malmö, ja. Yeah. Vad gör de dagarna? Annars, vi brukar ställa de här frågorna så man får lite koll på vem du är. Ja, nej, jag är pensionär. Pensionär? Sen 2 år tillbaka. Spelar golf, gör jag. Jag och min man bor på landet. På en liten, gammal gård. Där min man är väldigt aktiv med att odla mat. Alltså grönsaker och så. Och lite grisar och lite lamm som slaktas nu. Och så ska det köttet vara hela året. Likadant grönsakerna och så. Jag är nästan självhushållande. Det är mysigt det låter. Ja, det enda vi köper det är mjölk och mejerivaror och så. Alltså, gud vad härligt. Jag måste bara uppehålla oss lite vid det här. Det här är en sån här, tycker du berättar om en dröm till var eller så här. Det är jag har tänkt på mycket att... När jag flyttade hemifrån så drömde jag om att bo i storstad liksom, och i Göteborg eller i Stockholm eller någonting. Nu har jag, ju mer åren går, ju mer tjugen blir jag på bara ett litet torp någonstans. Var så långt det går självförsörjande, odla vad det nu kan vara, potatis, grönsaker och sådär. Härligt att ni har... Så 20 år har vi bott där. Ja. Det var alltså när vår yngsta grabb flyttade hemifrån så flyttade alla vi medelålders par och så in till Malmö eller någonting sånt. Men min man han sa, ja, nej jag vill bo på landet. Så att vi får ut på landet och bo på landet. Underbart. Det låter fridfullt. Ja, det är jätteskönt. Och sen är golfintresset. Och golf spelar jag, ja. Ja. Är det för handikapp? Eller har du känt sånt där? Ja, jag har handikapp. Ja. Ja, jag har 24,7. Okej. Okay. Jag vet bara vad det innebär. Nej, jag vet bara att man ska fråga det här i alla fall. Vad har du för handikapp? För man ska liksom säga på något sätt bounda. Jag kan ingenting om golf. Eller jag har ju spelat minigolf mycket. Ja, det är bra. Men och då ska man ju i tävling i alla fall. Ja, så att jag är bra på det där. Men långgolf. Jag har stått på sån driving range. Ja, och slått ut några gånger. Jag kan väl säga att jag är en sån här medelmåttad person. Ja.
Men det är skönt med motionen, kan jag tänka. Det är jätteskönt. Mm. Jag bor bara 500 meter från banan. Och så. Mm. Right. Mm. Och jag går mycket och jag springer och jag håller mig i form, om man säger så. Mm. Ta hand om kroppen. Mig själv. Där själv. Mm. Det är bra. Underbart. Mm. Okej då, men om vi ska hitta in lite till ämnet spelberoende. Mm. Vad, om vi börjar så här då, det här begreppet spelberoende, vad händer i ditt huvud när du hör det? Vad innebär det för dig? Det innebär att man är så beroende av en enda sak, i detta fall ett spel, så att man går in i sig själv och blir helt enkelt både psykiskt och fysiskt påverkad. Mm. Sjuk helt enkelt. Mm. Mm. Och du har, som du nämnde, en son som är spelberoende. Hur har hans spelande påverkat dig? Det är en stor fråga, förstår jag. Mm. Men, I början så var det ju så att det var pengar helt enkelt. Mm. Han ringde en gång i september, 11 september var det. 1999 ringde han och vi var på landet, jag och min man. Och sa att något förfärligt har kommit hänt. Kan ni komma hem? För jag måste prata med er. Mm. Och vi hade 20 mil att köra. Och de 20 milen var nu inte riktigt det värsta. Men just då var det värsta jag har varit med om. För jag tänkte allt. Jag tänkte, han har säkert mördat någon, han har säkert stulit något, han har säkert allt som man kan tänka sig. Så. Och kommer hem och då sitter han, Mikael då, i vår träsoffa. Och han ser inte ut som Mikael. Han luktade inte som Mikael. Han var ett vrak. Han satt ett vrak där. Och förra gången jag hade träffat honom så såg han inte ut så. Nej. Och då berättade han ju vad som hade hänt honom. Eller rättare sagt vad han hade gjort. Han hade ju spelat bort allt. Alla pengar. Han hade väl inte stulet på arbetsplatsen, men han hade kanske tagit lite kaffekassa och lite så. Han hade inte stulet pengarna så. Jag tror att det var så han hade gjort. Men han har ju spelat bort sin sambos a-kassa. Fanns inget på a-kassan. Fanns ingenting till hyran 6 månader tillbaka. Han hade nog spelat bort och sålt alla smycken och så också. Och så tog han ju det som jag hör idag i självhjälpsgrupperna som jag då är aktiv i. Att man då talar om att, och så hamnar jag hos kronofogden. Och vad händer då i en mammas hjärna? Min mamma, den är mammas hjärna. Mm. Tänkte, åh herre Jesus, kronofogden, det var ju det värsta som kunde hända ju nästan. Så att vi frågade ju liksom så om vi kunde hjälpa honom med pengar, och det kunde vi ju. Så att vi gjorde ju det. Men de pengarna gick ju inte till någon hyra eller till så, utan de gick ju till vidare spel. Det var ju första gången som jag då upptäckte att jag är nu, jag blev ju medberoende där. Mm. Eller, jag tog den rollen, medberoende rollen. Så. Och det fortsatte ju så. Han behövde ju pengar och han behövde ha någonstans att bo och han fick bo hemma och hela köret. Och han skaffade en lägenhet och där stod vi, där gick jag in som ställde mig som så heter det. Borgnär. Ja, just det. Borgnär. I kör. Ja, det är bra. Stereo. Men den hyran betalade han. Men allting annat betalade han ju inte. Men hyran betalade han för att inte jag skulle säga det. För när han började låna pengar igen så skulle han ju visa att han hade faktiskt betalt hyran. Mm. Och det värmer ju i hjärtat på en mamma och medberoende person faktiskt. Man går ju på alla lögner också. Det är ju helt hopplöst.
Satte på och gick med pengar här och pengar där, och då behövde han pengar till det, och så började han studera. Och det jag tycker är märkligt är att han kunde faktiskt genomgå en utbildning till kock under denna tid som han var så nere. Så då har jag ju funderat på, eller jag och min man är med i bilden också, men han är inte riktigt lika aktiv som jag. Att han då utbildade sig till det. Men jag började fundera på hur mår han egentligen. Alltså, jag såg att han repade sig ju inte direkt fysiskt och psykiskt. Och så. Och jag gick väl ner mig lite grann också. Men på jobbet hade jag alltså människor som jag kunde prata med. Också, så att jag pratade om det på mitt jobb. Till vissa personer. Också. Så jag hade någon att prata med på dagen. Och arbetet var ju en räddning, att man behövde inte tänka på de här. Så. Och sen började jag kontrollera honom ju. Och började kolla liksom, vad gör han? Nej, han svarade i telefonsamtalet liksom, vad gör du nu? Alltså, typiskt att man inte kan koppla av sådant. Mm. Så jag mådde ju skit, helt enkelt. Fast fysiskt mådde jag bra, men psykiskt mådde jag inte riktigt bra. Faktiskt. Jag började springa mer än vad jag hade gjort tidigare. Bestämde mig för att när jag väl var ute och sprang så behövde jag inte fundera på de här sakerna. Så jag bestämde mig för att springa mer maraton, så det gjorde jag också ett par gånger. För just när jag sprang så man kan inte tänka negativa tankar eller så. Mm. Så det var ju liksom den första delen av det hela. Mm. Men där 99, och du hjälpte han liksom ekonomiskt, ja. Ställer du några krav på att han ska liksom besöka någon förening eller någonting? Jag hade ingen aning om vad det handlar om. Nej, just det. Spelberoende, ja, man spelar väl bort pengar. Alltså, det gör man ju, men det är väl bara till att det blir spela, eller? Eller? Ja. Ja, det är mer komplicerat. Ja, jag bara säger så nu, för vi kommer lite nu och sen i samtalet. Mm. Då frågade jag hur det var det. Ja, exakt. Ingen aning. Nej. Visste inte att det var sådana stora problem med ett spelberoende. Hade väl ingen i närheten heller som jag har kommit i kontakt med. Ingen som är alkoholberoende heller direkt. Men i mitt jobb så träffade jag ibland människor som hade de här problemen, men nej, 99, nej, man pratade inte så öppet om det då. Det var inte så mycket spelreklam och så heller egentligen. Mm. Alltså man kan ju tänka sig att, jag menar, det pratas ju för lite om det än idag då. Precis. Nästan 20 år senare. Precis. Så att 99 kan man ju verkligen tänka sig att det var locket på. Ja, så att, Nej, jag gick in i medberoende direkt så. Tyckte att det här ordnar vi och fixar vi tillsammans med Nika och så. Men det skete sig förstås. Mm. Det gick ju inte. Nej. Jag tänkte på det här, hur det så, alltså innan detta här då, och själva uppväxten från. För jag själv växte upp i en familj där det har spelat friskt, kan man säga. Hur har er relation i alltså din och din mans relation stött i spel? Har ni spelat mycket själv och så här, eller? Jag har inte spelat. Men min man har, alltså jag kan inte säga att han har spelat. De såg på tips extra och så lämnade de in en liten rad och så satt de där och ett chips och dippade. För det, jag jobbade som tandsköterska då, så att då hade vi lördagsgodis, va? Och onödiga saker. Mm. Så att då, oj, nu var det någonting som jag skulle göra. Lukt. Så att det var liksom en gång i veckan. Ja, satt man och tittade på tips extra och så åt man chips och dippa och drack en Coca-Cola, läsken som man fick i veckan eller så. Så att that's all. Alltså inget överdrivet spelande överhuvudtaget. Mm. De lämnade väl in vars några rader och pratade nog inte speciellt mycket om det. Nu gjorde de ett på lördagen inför matcherna och så. Och då var ju min andra son också med. Han, vad jag vet, har han inga problem. Mm. Ja. Så att nej, jag kan inte säga att vi är uppväxta med det. Men däremot, hans farfar spelade ju friskt. Men den har ju inte Mikael varit i kontakt med ju så på det sättet. Det är mer min man ju. Mm.
på något sätt. Mm. Men när... Jag fastnar lite. Kan du beskriva lite grann hur det... Hur gick snacket mellan er när du och din man och så där började förstå vad det här faktiskt handlar om och hur djupa problemen var? Var, liksom, var det som en någon slags chock eller var det mer att det kom lite då och då? Och så där? Nej, det var nog ständigt tankar på det hela. Ju. Alltså, det var ju chock när det kom, men... Alltså, vi pratade inte ständigt om det, men vi pratade ju ständigt om det när det var kris, när han ringde och behövde pengar. Alltså, det är ju så spelarna tydligen gör. Man ringer och tar kontakt när man behöver pengar. Så ett tag så var det ju så att jag ville inte svara i telefonen om jag såg att det var Mikael, för att jag tänkte, nej, då får han bara om pengar. Alltså, så. Så att telefonsamtal för mig, det är... Då mår jag illa. Det är inget roligt med telefonsamtal. Och det sitter väldigt djupt. Vill jag nog säga. När förstod du att, att nu får det vara nog? Alltså, när i hela den här medberoendigheten som du pratar om och själva hans beteende, förstod du att nu måste det hända någonting? Det var ju så att han bodde från och till hos oss. Och sen så träffade han en ny tjej som han flyttade ihop med. Och då var det väl lugnt, alltså så. För då trodde vi ju att det var okej. Okay. Då trodde vi ju att det var okej okay när han bodde med henne. Men det visade sig att det var inte så bra. Det var, hon var ju inte riktigt bra för honom i heller. Men han hade ju någonstans att bo. Och vi sa ju till honom att... Och när det liksom skedde där så sa vi ju till honom att du kan inte komma hem och bo hos oss flera gånger. För då förstod vi att nu får det vara nog. Alltså det får vara nog med att han bor hos oss. För att en vuxen människa ska inte bo hos sina föräldrar. Ju, om det inte är en kortare tid än så. Men sen var det ju så att sen kom, jag brukar berätta om tre samtal, sen kom nästa samtal och det var min syster som ringde till mig på när jag var på jobbet, och det var någon som kom och sa, din syster söker dig. Min syster har aldrig sökt mig på jobbet, aldrig någon, tänkte jag, herre Jesus, vad har nu hänt? Och det hade det ju. Då var det ju så att det hade varit massa turer för att få fatt i mig var jag var och så. Och då visade det sig att Mikael höll på att hänga sig i vårt stall där hemma. Det var vad jag fick reda på. Att han skulle göra sig illa där. Och ja, det var ju förfärligt ju. Och jag fick fatt i min man och så. Och då erbjöd sig min arbetskamrat att köra mig hem. Och det gjorde hon. Och vi kom hem och då stod polisbil och ambulans där. Och då hade de alltså... kommit in i ladan, för de fick bryta sig in i ladan för han hade spikat för dörrar och så. Men han hade alltså inte lyckats, eller så var det så att han ropade på hjälp. Det kan jag inte svara på. Det är bara han som kan svara på det. Det spelar ingen roll. Det var förfärligt. Och när han var in i ambulansen så fick jag inte gå in i ambulansen. Och det ska ingen hindra mig till någon gång mer, för det var förfärligt att inte få lov att göra det. Men det är kanske Mikael som har sagt det, det vet jag ju inte, att jag inte fick komma in. Så. Men i alla fall då körde de honom till först till Trelleborg och då fick jag träffa honom. Och sen så körde de honom till psyk i Malmö. Vilket årtal var det här? Detta måste vara 2004. Okej. Okay.
med, jag vet inte riktigt, nej, alltså, nej, men nej. Någonstans där. Ja. Så det är ungefär 5 år efter första, ungefär där. Precis. Så det har gått, pågått precis. Ett ganska långt tag. Det har pågått länge. Mm. Och då ska jag säga som jag brukar säga när jag är på självhjälpsgrupperna. Det var den lugnaste perioden under den tiden, för då var han där. Då andades jag. Jag tänkte, kan man inte behålla honom på psyk? Då kan han inte göra någonting. Han kan inte spela, och han kan inte det, och han kan inte det. Men det är ju hemskt att man säger så, men i alla fall. Och då förstår vi att det här är ett problem. Det här är ett problem. Men han måste ju själv förstå det. Han måste ju själv förstå det. Detta måste vara 2003, förlåt. Måste vara. Och när han kom ut därifrån så sa vi till honom att du får inte lov att komma hem och bo. Du måste ordna upp ditt liv på något sätt. Så då tog han ju kontakt med socialen och fick ett boende, sån här träningsboende eller någonting sånt. Gruppboende med någon annan människor. Ett tag var han hemlös också, och det var också en förfärlig tid. Precis innan han fick någonstans att bo. Påtryckningarna från arbetsförmedlingen att han skulle söka jobb och han skulle skicka in alla jobb och så. Och han hade inte ett rött öre. Han hade inga pengar överhuvudtaget. Men då bestämde vi att du får inga fler pengar av oss. Du får inga fler pengar av oss. Får gärna lov att komma hem som din bror. Att komma hem och äta och så. Men inte så att du bor här eller så. Och vi ringde runt till vi har ganska stor sammanhållning i släkten. Och jag ringde runt och sa, ni får inte lov att ge Nika pengar. Och jag fick ringa till min gamla mor och mamma och pappa. Jag sa, jag var aldrig mor annars. Mamma och pappa, varför sa mor? Mamma och pappa. Och sa till dem att ni får inte ge, berättade för dem och så. Den som tog det allra lugnast, det var faktiskt min gamla pappa på 90 år. Han sa, ja, han får till speljävelen, sa han då. Liksom. Mm. Så jag har aldrig haft möjlighet att fråga honom sen vad han menar med det. Mm. För att det fanns inget läge då, och sen så dog han med 92 år. Så. Men det förstår du idag? Mm. Och nu förstår jag det. Mm. Mm, jag förstår det. Han hade en bror, en tvillingbror som låg söp och spelade i Jävsen. Har jag fattat sen. Mm. Men då var han hemlös och det var inget roligt. Men vi stålsatte oss, jag och min man, och sa att nej, han måste reda ut detta själv. Och så får du naturligtvis lov att tala om för oss om du behöver någon moralisk stöd eller vad du nu gör, och komma och prata och hur du har det. Och du får lov att prata om hur du har det. Du får säga precis vad som helst. Du får säga att det är för jävligt eller vad det nu är, så att varsågod. Mm. Och det gick väl bra. Han spelade kanske, det vet inte jag. Han hade ju fått flytta ifrån sin sambo och sina barn. Men han skötte sina barn en gång varannan vecka hade han dem, och det skötte han, och han hade jobb som kock och det skötte han. Och så. Så att han började väl repa sig lite nätt. Och så. Mm. Men det var, den tiden var nästan den jobbigaste. Den skönaste tiden var när han var på sjukhuset. Han kunde ha stannat egentligen. Alltså på det, om man känner känslor. Alltså, så. Jag måste fråga, vad var anledningen till att du och din man bestämde er för att han inte skulle få bo hemma hos er? Alltså, jag antar att det var någon strategiskt att ni hade diskuterat det och så. Ja, för att måste bara säga, apropå det här du säger att när han var på psyket så kände du att då hade ni lite kontroll, för man vet vad han är. Jag tänker att den känslan hade kunnat vara också om man bodde hos er kanske. Mm. Mm. Men, han hade ju bott där innan och det blev ju inte bättre. Nej. Och vi kan inte reda ut hans liv. Skulle han bo där så hade han ju kunnat fortsätta. För då hade han fått mat och husrum. Nej, vi bestämde att han måste ta hand om sig själv. Han måste ta hand om sig själv. Vi har uppfostrat båda grabbarna till att ta hand om sig själv. Mm. Ja,
Ja. Mm, så att, mm. Och vi tror att det var lite en del av räddningen faktiskt. Mm. Och Mikael har själv sagt att det var det som gjorde att han tog tag i sig själv. Står i boken hos. Ja. Ja. Men det är viktigt med krav, tror jag. Alltså, mm. Att man ska ställa krav. Liksom. Men då måste ju, alltså vi som är anhöriga, som jag säger att jag är medberoende person, det är jag säkert, så jag kan nu bli medberoende till vem som helst på något sätt för att hjälpa. Måste kunna bli stärkta någonstans ifrån. Och var vi fick styrkan vet ju inte jag. Men därför är det så väldigt viktigt att ta hand om de anhöriga i de här frågorna. Vi jobbar hårt med anhöriga i Malmöföreningen. Väldigt mycket. Mm. Hur så, om man kommer tillbaka lite till storyn igen. Liksom, hur han jobbade som kock och han verkade sköta sig. Kan man säga. Och barnen. Ja. Mm. Hur gick det sen? Eller... Ja. Och gick det sen? Ja. Jo. Sen gick det så här att då kom det tredje samtalet. Jag pratade om tre telefonsamtal. Då kom det tredje samtalet och då sa han hej. Och så trodde jag ju det var pengar igen naturligtvis. Men jag tänkte jag får väl höra vad han säger. Mm. Skulle ni vilja följa med mig till spelberoendes förening i Malmö? På tisdag klockan 18.00. Ja, kan vi göra. Ingen aning om vad det var. Men det gör ju ingenting. Ja, just det, kan vi göra. Ja, för att jag tror att jag passar in där. För jag har hört... Jag har hört en person i radion som har berättat att han jobbar på spelberoendeförändringen i Malmö. Och han berättade min historia. Så. Ja, men då gjorde vi det. Och så gjorde vi det. Och så tog vi oss till föreningen. Och det var så förfärligt. Jag tänkte, ska jag komma in och säga sådana knippjölkar? Och så kommer jag in och ser jag en man i kostym. Och så ser jag en annan som ser glad och pigg ut. Så ser jag en tredje som ser ut som ett vrak. Det var ju min son. Och så jag andra som ser ut så. Jag ser andra som ser väldigt lugna och sansade ut. Och ser ut till att må bra. Och så hade vi ett enskilt samtal. Med en av de här resurserna. Och så fick vi berätta så och så. Och, så. Och då berättade ju Mikael lite mer än vad han hade berättat tidigare naturligtvis. Men så funkar det ju. Så att vi var rent chockade om min man. Men så hade vi möte och det var en tisdag när det var anhöriga för sig och spelare för sig. Fick höra alla de här anhöriga som då. Så tänkte man, här är Jesus. Detta skulle vi ju ha träffat när det var 1999 ju, egentligen. Ja. Men ingen aning om. Ingen aning om vad det var. Och vad jag vet så spelar inte Mikael idag. Men det är ju det enda jag kan säga. Jag kan ju inte 100% säga det. Men han ser ut att må bra. Han ringer inte om pengar utan han ringer om andra saker. Han kan sitta ner vid ett middagsbord och äta utan att springa ut i trädgården och bläbbra i telefonen och så. För att se på ett så vad det nu han gjorde då. Eller stänga i sig på toa eller vad det var. Eller så. Så, att, mm. Så ser det ut idag. Mm. När var ni besökt? Ja, vilket årtal var ni besökt? 2004. Det var 2004 ni besökt föreningen? Mm. Okej, okay, ja. Ja, 14 år sedan. Det blir snart 15 års jubileum, tänkte jag. Ungefär så, ja. Men hur har tiden sett ut efter det här då? Då fick ni någon form av uppvaknande och förstod att det är ett stort problem bland många. Och sen har du fortsatt engagera dig. Började det redan där och då? Liksom? Det är detsamma, jag är en sån person. Ja. Alltså, nu eller aldrig. Så, rätt intresserad av människor och rätt intresserad av samtal mellan människor och så. Jag är utbildad inom de här samtalsmetodik och så. Jag har jobbat med det i min profession. Så att ja, alltså vi gick där och sen till slut liksom när man hade gått där i
fyra månader och så kände man att ja, men jag kan kanske vara någon sån här resursperson eller så. Och efter 6 månader så ville Mikael också bli det. Och sen så jobbade han faktiskt ett tag i Malmö tillsammans med Madeleine, eller rätt många år. Och sen har han ju flyttat till Boden, för han hittar kärleken där uppe. Så han bor i Boden av alla ställen. Och så, ja, och jag fortsätter och försöker förmedla just de här sakerna som hur man som anhörig medberoende liksom fastnar. Inte vågar ta steget att säga att nu får du klara dig själv. För att man tänker på självmord och man tänker, för det gör. Det tror jag att man gör automatiskt. Tänker på att nu går han eller hon och gör sig illa för att och ingenstans att bo och hemlös och allting sånt. Jag försöker förmedla att det kanske är det som är räddningen ibland. Ibland. Det behöver inte vara lösningen, men det kan vara räddningen för vissa. Du pratar om det här, just, för många ser ju just där man diskuterar med anhörighet. Man är anhörig till en som har problem, spelberoende, sjukdom. Sen är det ju vissa som bara tar det steget och säger att de är mer beroende. Och det är också ett beroende. Mm. Kan du utveckla lite det? För du säger själv att du är medberoende. Ja. Jo, jag är ju medberoende om jag på något sätt fixar så att den beroende personen kan fortsätta att göra det som den gör. Mm. Det är ungefär som en alkoholist. Ju. Jag menar, om jag serverar sprit och har det hemma och liksom låter personen köpa det, så är jag ju medberoende. Likadant att jag kanske börjar att ljuga om man tittar på. För ett tag så, innan liksom han försökte ta sitt liv, så försökte man ju dölja lite utav de här problemen. Ju. Om Mikael inte kom på julafton eller inte kom när det var kalas eller någonting sånt. Så, han jobbar, ni vet, han jobbar så mycket och så. När jag visste att egentligen är han fri och gör någonting helt annat. Mm. Då är man ju möjliggörare. Och så. Så det är ett beroende att göra det? Ja, jag är så att man, beroende att göra det. Just det. Mm. Beroende att göra det för att du ska må bra. Just det. Eller, exakt, man vill inte liksom gå in i konflikten. Nej. Kan man säga. Nej, så kan man säga. Eller göra så att han kanske går och stjäler pengar någon annanstans eller någonting sånt. Eller tar lån istället, och det är bättre att han får pengarna med, va? Men det är samma sak egentligen. Då gör jag ju det möjligt att han fortsätter. Hur har du jobbat med det? För att undvika vara beroende av att vara medberoende? Mm. Att jag är observant. Att jag på något sätt inte slentrian. Om någon kommer och frågar mig om jag vill låna pengar, så kan jag mycket väl fråga, ska du ha det till spel? Så, det kan jag göra. Att du vågar liksom. Jag vågar och jag vågar fråga, ja, här på stan när de tigger pengar och så ska du ha det till sprit eller så. Ja. Mm. Nej, du får ingenting, för det går bara till sprit eller det går bara till spel eller så. Mm. Har du gjort någon form av gått en behandling kring att jobba med det? Mm. Mikael gick en behandling, jag kommer inte ihåg vad företaget hette, men det var en sån här behandling som han fick via socialtjänsten, som han fick överklaga, för det var inte automatiskt då. Men han fick en sån här behandling som han gick regelbundet på. Och då fanns det en anhörigbehandlingshelg också, som där jag träffade andra medberoende personer till narkomaner och alkoholister och spel och shopping och mat. Där fanns allt. Och där jobbade vi mycket med det här med hur man ska kunna säga nej, du får inget. Jag ska inte vara med i örande. Jag ska inte vara den som ser till så att du kan fortsätta med detta eller så. Utan det får du klara själv. Och det är tufft. Och det säger jag då, jag ska aldrig mer. Hur vet jag det om det händer någonting? Det vet jag ju inte. Jag vet ju inte det förrän jag ställs inför fakta. Men nej. Jag måste stärka mig själv med att kunna säga nej. Mm. Ja, för det känns ju som att det är också en livslång kamp. Mm. Jag får leva med det. Mm. Så Mikael får leva med sitt spelberoende och hålla sig att inte börja spela igen, helt enkelt.
När jag pratar med mina föräldrar om mitt spelande så säger ofta min mamma så här att hon har haft dåligt samvete efteråt, att inte hon förstod att det var något som var fel och satte stopp eller ställde obekväma frågor eller sådär. Har du haft sådana känslor också? Inte det här med obehagliga frågor, men jag har känt alltså vad gjorde det som att det blev som det blev? Ända till den dagen jag förstod att det finns vissa människor som har ett beroende i sig på något sätt. Det är sen man kallar det sjukdom eller vad man kallar det, det spelar ingen roll. Men jag tror att den procenten människor som har det här med belöningssystem i hjärnan och de här olika hormoner och sånt som finns, så tror jag Mikael skulle kunna bli beroende av vad som helst egentligen. Alltså gå in i någonting som hela tiden, och då är väl hjärnan som då är kopplad på ett annat sätt. Och det är inget fel i det. Det är bara att vara medveten om sina saker. Det är ju som om Mikael skulle vara diabetiker, så hade han fått leva med det hela sitt liv. Och jag hade fått stå vid sidan om och stötta och prata i de sakerna. Det är likadant med det här ju egentligen. Man måste acceptera hur man är. Man måste acceptera hur andra människor är i olika saker. Och så. Men det här med frågor och sånt. Nej, jag har inte tänkt det så. Nej, alltså. Det kanske var kopplat till medberoendet. Kan det vara. Alltså just att du inte har velat ställa dem för att du är rädd. Exakt. På medberoendet säger att ställ inte de här frågorna. Så kan det vara. Alltså man stoppar huvudet i sanden, kanske. Så kan det vara. Kan du känna att hela den här tiden och soppan eller vad man ska kalla det har berikat ditt liv på något vis, eller är det ett nödvändigt ont bara allt som sker nu med engagemang? Nej, det har bara berikat mig egentligen. Ja. Det är förfärligt det som har varit och det är hemskt, men det har berikat mig till den grad att jag vågar faktiskt. Jag vågar prata med vem som helst, jag vågar fråga vem som helst, jag vågar liksom få svaret. Jag vågar fråga en fråga för det, och jag vågar få svaret. Och jag har bestämt mig för att om jag ställer en fråga så måste jag våga höra svaret, och då vågar jag. Vad de än säger. Absolut. Och sen skulle jag vilja vara utan det, men det är en annan sak. Vi kan inte backa bandet och göra om oss eller så. För det kunde sluta riktigt, riktigt illa. Det kunde sluta riktigt, riktigt illa. Han kunde ha hängt sig. Ja, precis. Och vi bor kvar på gården där ladan står. Och så. Så jag måste bara fråga det här, för nu är det ju nutid liksom. Kanske lite personligt, men kommer han ofta till er? Alltså Mikael, och hälsar på oss här. Och hur är hans upplevelse av att komma tillbaka? Han kommer tillbaka. I och med att jag tänker så att det är dåliga minnen. Jag vet när jag har besökt mitt familjehem så är det obehagligt. För det är så kopplat till så mycket som inte har varit bra också. Nu finns ju inte det. Nu är det någon annan som bor där. Just där jag har växt upp. Men jag bara tänker för hans del och hur hans känsla till att komma dit är, för det är mycket som har hänt där. Alltså den frågan skulle man egentligen ställa till Mikael. Men han kommer. Och jag vet då, första gången som han skulle komma efter det att han faktiskt hade försökt hänga sig, så gick vi direkt ut till ladan tillsammans. Jag tror till och med att vår andra son, alltså hans brorsa också var med ut och tittade och liksom kände in och så. Och han kommer, nu bor de ju i Boden. Men jag menar, de var nere en vecka i fjol och bodde där. Jag tror inte det. Han ser inte ut i målet när han kommer eller så. Och han är ute och fixar med djur och tittar på bygge och så. Så att, det tror jag inte. Och jag har aldrig liksom, vad ska man säga, jag har frågat hur han tycker liksom, men nej, jag tycker det är väl okej. Bra.
Du är väldigt duktig berättare. Fängslande historia. Ja, engagerande. Mm. Hur ser ditt engagemang ut idag då? Lite mer konkret. Du är lite resurs och diverse. Mm, jag är resurs i Malmö. Jag sitter med i styrelsen och kassör. Hand om pengarna. Mm. Ja, härligt. Många pengar har vi. Jag håller i vår resursutbildning i Malmö. Så att vi har en serie som vi kör lite regelbundet och så. Där har vi samtalsmetodik och kommunikation och svåra samtal hade vi senast och så. Försöker vara delaktig att hålla ihop resurspersonerna, för de är så himla viktiga. De är så himla viktiga. Just för samtalets skull när man är där. Så jag är väl resurs 2 gånger i månaden ungefär. Och pratar rätt gärna. Pratar gärna om det här med självmord faktiskt. För det är väldigt många anhöriga som har det i sina tankar. Och det är många spelberoende som jag också tror har det i sina tankar. Faktiskt. Det har jag hört att de har sagt. Så att, ja, men i statistiken så stämmer ju det. Ja, det just spelberoende har en förmåga att många tar sitt liv. Ja, så att... Vad ska man göra som anhörig, skulle du säga, med all din erfarenhet, om man ska sammanfatta det på någon kort sätt? Så där, vad är... Om man misstänker att personen är spelberoende, så får man ju försöka kanske ta upp ett samtal. Försöka leta upp ställen där man kan få hjälp. Men... sen är det ju bara en spelberoende som på något sätt kan göra någonting åt sin situation. Däremot kan man som anhörig ändå, oavsett vad spelaren gör, ta kontakt med spelberoendes förening. För man är välkommen att vara ensam anhörig. Vi har ensamma anhöriga som kommer, som inte har sina spelberoende med sig. För de spelberoende har inte kommit fram till det, att de är det. Det är de kanske inte heller, men alltså, om de skulle vara det. Ja. Ta hand om sig själv först och främst, stärka sig själv genom att lyssna och lyssna lite grann på hur andra anhöriga berättar, helt enkelt, och snappa upp det som de berättar. Alltså, samtal är ju fantastiska egentligen, att lyssna på andra och när de berättar. Men de är välkomna till spelberoendes förening och liksom ta reda på lite mer och så stärka sig själv. Men det kan ju liksom vara en smart väg att gå. Alltså, om inte man får med spelaren, så är det ju att man jobbar med sitt eget beroende, medberoende då. Ja, och även om man inte är medberoende, så kan man ju komma och få reda på liksom vad handlar spelberoende om. Ja, hur kan man se på det? Hur kan man göra? Och hur kan man tänka, helt enkelt? Och att det inte är skuld och skam, utan bara prata om det. Alltså, det här skuld och skam, väck med det. Väck med det. Hur jobbar man med tilliten? Ja, den får man jobba med. Jo, men just som anhörig, tänker jag. Som anhörig. Den är svår. För att det räcker ju att man misstänker att det är ett ljug, så är man ju kvar. Då är man ju tillbaka på föregående ruta på något sätt. Ljuget är nog det som är det jobbigaste att jobba med. Det får man göra. Man får helt enkelt liksom säga att vad sa du nu, alltså, när man ställer en fråga och får ett svar, så tycker man den. Jag ställde till exempel en fråga, det var rätt roligt. Tror du, en av våra fria spelberoende på tåget, så ställde jag en fråga och så svarar han, så kan det stämma? Och så tänkte jag, nej, så är det ju inte. Alltså, då kom det ett fel svar. Det är ju så att en spelberoende, många av de spelberoende som jag har pratat med, talar ju om det här med att man har ljugit så himla mycket så man vet inte riktigt vad som är ljug och vad som är sanning. Och det går inte bort över natt. Jag tror det är också en personlighetsfråga som man måste jobba med som spelberoende. Och jag som medberoende får också lära mig att inte ljuga ju. För jag har ju också varit inne och ljugit.
och så. På något sätt. Det där tror jag alla spelare kan skriva under på, och många anhöriga, att man har, som du säger, vanan att ljuga. Så att man ljuger om våtet till lunch igår, så ljuger man helt utan anledning. Men det är ju men det är ju beteendeförändringen. Det är ju det som är kopplat till sjukdomen också. Ja, precis. Men jag tänker ju så här, förtjänar personen som har försakat så mycket tilliten? Absolut, men den måste jobbas på. Den måste ju liksom vara ärlig. Det går inte att säga att nu är jag ärlig. Nu vill jag ha tilliten tillbaka. Det går ju inte. Utan det är jag som anhörig som bestämmer när den kommer. Och spelaren kan ju bara visa gång på gång på gång på gång att det är rätt det den säger. Jag kan inte göra någonting åt det. Men jag måste... Det är ju likadant vem man ska tala om det för. Många spelare, de som säger att men den får du inte tala. Du får tala om det för den och den. Men jag som anhörig måste få tala om det för de som jag tycker är viktiga för mig. Om jag ska kunna hjälpa till i den här processen. Jag kan inte få krav på mig att ge tillit och tala om vem som jag ska prata med när det gäller det här. Utan det måste jag äga som anhörig. Ja, nu blir jag lite irriterad. För just det här, man måste lära sig kanske, alltså det är ju viktigt här med att särskilja handlingar mot person liksom. Absolut. Alltså just här, man kanske inte har tillit till handlingarna, men det är ju personen man måste ha tillit till, för annars kan man ju inte leva tillsammans eller vad det är. För i handlingen lever ju sjukdomar och beteenden absolut, och alla möjliga mörka sidor. Liksom. Men det är väldigt intressant som du sa nyss, att, för det här pratar vi om, jag minns inte med vem, men för ett par avsnitt sedan, just den här frågan, kan spelaren kräva tilliten från den anhöriga? Men att man får ju bara, ja, det får den anhöriga / medberoende bestämma. Hur lång tid det tar och hur processen ser ut. Absolut, jag är en person. Ja. Och jag älskar min son över allt annat ju. Så är det ju. Men det han har gjort har jag ju inte älskat precis, för det har ju drabbat mig och så i vissa lägen. Men det är olika saker. Och likadant tilliten. Alltså jag älskar min son oavsett om han ljuger eller ej. Men jag måste på något sätt jag måste själv bestämma på något sätt när jag har matats med så mycket sanning så att tilliten är tillbaka, kan jag säga så. Kanske. För jag tror det är viktigt med kommunikation, att man pratar, eller för att det där börjar byggas. Men för att jag menar, som någon som då alltid har missbrukat sin anhörig, alltså i olika sammanhang, i sitt eget beroende, kanske också har problem att få tillit till sin anhörig. Alltså det går på både vägen liksom. Och ibland kan det också vara viktigt för en som då har ett spelberoende att kanske lämna sin anhörig, om det är sin egen familj eller vad den är, för att den själv inte har tillit, för att den tror att den kanske kommer tillbaka till hur det var förr. Det är väldigt komplex. Det är mycket. Det är inte så enkelt att säga att sådär eller sådär, utan det är klart att spelaren spelaren är värd att få tilliten tillbaka, men det måste ju ske när det känns rätt på något sätt. Kommunicera liksom, det är det som är nyckeln. Ja. Vad har du, Carita, på gång här framöver? Vad har du för planer? Jag har planer? Ja. Nu vill vi veta din kalender. Nej, det är lite grann upp till dig om du har något som du vill dela med dig om. Ja. Vi ska ha en utbildningsdag på resurser den 5:e. Vi har både Hässleholm och Malmö, vi har Hässleholm också. Vi ska prata om hur, för det var ett önskemål, hur man startar ett möte på kvällen helt enkelt. Ja? Hur man kan göra för att det ska kännas bra för resurspersonen naturligtvis. Och så. Så det är väl det som är på gång. Sen har vi ju webbslappsmötet imorgon. Vi ska prata om lite ekonomi nu i eftermiddag här, till föreningarna.
Inga golftävlingar eller något sånt där? Nej, den körde jag i söndags. Mm. Mm. Nej då, det är ju golftis på torsdag. Har du testat de här inomhusgolf? Alltså att man slår in sådana här data? Ja. Tycker du det är kul? Nej. Nej. Det är inte min grej. Men kan du göra det där igen med händerna? Ja. Är det rätt grepp? Ja, men man ska hålla så här, tänker jag. Eller någonting. Men du höll så här. Blir nog bra. Det blir nog bra. Minigolfen som är så. Låt mig vara. Ja, just det. En sista fråga då. Vad har du att rekommendera oss i livet? Oss, er två. Och lyssnarna också. Allihopa. Alla rekommendera. Det är en tung fråga. Hur ska jag kunna svara på det? Jag är lilla människan här. Ja, alltså det finns ju en grej och det är att om någon person dyker upp och talar om att han har spelat bort sig, så släpp skuld och skam till sidan och prata om det. För ju mer vi delger varandra, ju mer kommer det upp på agendan och ju fortare kanske man kan hämta hjälp om man vill ha hjälp. Så att skuld och skam till sidan med det. Det är inte skuld och skam med att någon hamnar i ett spelberoende och spelat bort sig själv. Nej, det viktigaste är att människorna blir bra. Det är bra. Skuld och skam. Go away. Väck. Go away. Ja. Bra, men nu ja, vill bara säga jättestort tack. Det är fantastiskt bra, intressant att höra på. Mm. Tack för att du ville vara med. Ja, tack för det.